Jag heter Patrik Ingelsten, spelar i tröja nummer 10 i Kalmar FF. Ursprungligen från en liten ort ute in i Småland som heter Hillestorp. Gick sedan vidare till Värnamo, till Halmstad och nu är jag i Kalmar och spelar fotboll på heltid. Intressen är ju givetvis som vi har kollat på idag, det är kläder. Intresse, rätt så mycket intresse för bilar också. Jag tror vi tar oss bort till bordet där jag ofta stannar till, där det står tiger på kläderna. Jag brukar vara här vid. Men frågan vad man är ute efter idag då? Jag får väl plocka på mig lite, får väl söka upp ett provrum sen. De jeansen, tror de dem. Vi ska nog ha med oss de här lite ljusa jeansen här också, tror jag. Här har vi någonting som ser lite intressant ut. Nu är jag lite sådär, när det gäller kläder, att det ska vara lite svart och grått och vitt. Lite sådär tråkigt i vissa fall, men dock rätt så stilren tycker jag. Sånt här är inte så mycket Ingelsten heller. Det här rutiga lite sådär, men jag är lite mer enfärgad, skulle man kunna säga. Randigt kan vara rätt snyggt. Den här är lite fräck kanske. Skjortor får gärna vara lite randigt, men rutigt går rätt så mycket bort. Sen är det en färg här som inte Ingelsten går ihop med. Det är den orangea. Den går bort tidigt, kan man säga. Klart bättre. Så här är ju det senaste jeansen då som kommer till sommaren. Att det ska vara ljusa jeans och sen ska det vara lite upprullat längst ner så att det ser nästan lite kort ut. Enligt de som säger hur det ska vara. Sen är det väl upp till var och en att säga vad tycker jag man själv vill ha. Beckham, han har på sig, ja, alltså. Han är alltid väldigt snygg, tycker jag. Han klär sig ofta lite mer stiligt, rent, snyggt, enkelt. Så att han har väldigt bra klädsmak, tycker jag. Något man inte ska ha ihop, det är, alltså, det är jätteinrullt. Det hade på mig innan. Men den ljusa skjortan till ljusa jeans tycker jag personligen inte är så snyggt ihop. Man börjar ha någonting som märker liksom, att man ser skillnaden här. Har man ljus byxa kanske något lite mörkare upp till, enligt mig. Sen är det alltid beroende på om man befinner sig mitt i vintern eller mitt i sommaren. Sommaren blir det mer lite färgant, lite mer lättklätt. Så den får man anpassa sig efter det. Den här skjortan till de här byxorna var ju klart mycket snyggare än till de byxorna jag hade innan. Det blev lite som jag sa innan, lite ljust och ljust, vilket jag inte tycker är snyggt. Fyra på en lite mer mörka jeansbyxor med lite snygg tvätt i. Nu ville ju då reportern att jag skulle hämta mer kläder så att vi kan fylla ut det här programmet, så det är till att ge sig iväg. Alltså du, att grejen är, du kan ta fram det som är absolut mest inne eller kommer vara inne. Så du får äran att plocka fram en outfit till mig nu. Nu ska vi se vad butiksansvarig säger. Åh herregud. Detta är väl inte jag riktigt kanske, men vi ska väl testa det, va? Det är ju mode. Till detta, du får fria händer, så vi får se vad han plockar fram här. Det är förmodligen inte jag som kommer kliva ur provskytten sen, men vi får se. Lila är väl också en sån färg egentligen som kanske inte jag hade gått och kollat på annars. Men vi provar att få se vad vi har att komma med. Kanske inte riktigt vad jag hade valt, men byxorna överraskar jag faktiskt ändå. Väldigt, väldigt sköna, och nu till våren så är det gött på såna här byxor.
Däremot så tror jag nog inte att jag kommer inhandla den tröjan som går i lite lila randigt. Det är ju dock rätt så tveksam till. Alltså det finns så mycket fult som tillsammans blir lite fräckt och snyggt. Men alltså om du ska klä dig i kostym, lite stiligare kläder, så tycker jag ju inte man ska ha ett par sneakers. Och sen får du utvecklas Cesar, men keps går inte heller ihop riktigt med kostym. Inte riktigt. Jag kan läsa det, men jag prenumererar inte på ett enda modemagasin. Jag prenumererar på tidningen Residens, som är min inredningstidning. Sen läser jag gärna modemagasin givetvis.